Hej och välkommen till dag 13 i denna 30 dagar med meditation Idag så tänkte jag att vi skulle köra en meditation för ditt undermedvetna. Men börja med att sätta dig ner i en position som passar dig. Eller så kan du lägga dig ner på golvet. När du känner dig redo så kan du sluta ögonen och bara slappna av. Vi kan alla vara dåliga på att lyssna på vårt undermedvetna. Ibland så vet vi vad som är bäst för oss men vi kanske litar på någonting annat vilket gör att vi inte lyssnar på vad vi egentligen känner. Genom att göra det ofta och verkligen försöka fokusera på att lyssna så kommer det bli enklare och du kommer kunna snabbare snappa upp vad det vill dig. Försök nu att bara koppla av i hela kroppen och andas in och ut igenom näsan. Försök att inte låta tankarna styra dig. utan Känner du att en tanke, kanske någon planering om vad som händer i dag eller någonting som har hänt, kommer upp i ditt huvud försök att släppa den med utandningen. Andas in hela vägen ner i magen. Andas ut. Släpp tanken. Andas in hela vägen ner i magen. Andas ut, släpp alla känslor. Fortsätt att andas in och ut genom näsan och försök att tömma dig själv på tankar och känslor. När du känner att du har tömt dig själv på tankar och känslor, planeringar för dagen, känslor utav det som har hänt eller det som kanske ska komma, försök att bara ta in vad ditt undermedvetna säger till dig. Det kan vara svårt att veta ifall det är din hjärna som pratar till dig. En hjärna som utgår ifrån planering, vad som har hänt förut vad som kommer att hända. Men försök att känna efter vad som känns rätt för dig. Det är bara du som kan känna vad ditt undermedvetna säger till dig. Glöm inte bort att andas. Du kanske har kommit tillbaka till dina tankar eller dina känslor. Andas in, andas ut. Töm dig själv och försök att göra dig helt tom från dem. Andas in, andas ut. Släpp tanken. Det är inget fel om du hör någonting eller inte hör någonting. Försök bara att känna efter hur det känns för dig och vad ditt undermedvetna vill säga till dig. Ibland kanske det inte är några stora saker. Ibland så kanske det är det. Det är olika för oss alla. Det är olika olika gånger. Försök att bara göra den här stunden till någonting för dig och gör det så som det känns bäst för dig. Andas in, andas ut, kom tillbaka. Vi börjar nu komma till slutet av vår meditation. Börja att sluta fokusera på andningen och kom tillbaka till rummet. När du känner dig redo kan du vicka lite på fingrar och tår. Sträck ut dig. Du kan nu öppna ögonen och komma tillbaka till nuet. Hur känns det för dig? Ingenting är fel eller rätt i det här sammanhanget. Allt är bara individuellt och utifrån dig själv. Vi avslutar nu tillsammans. Andas in, sträck upp händerna och låt handflatorna mötas. Andas ut, för dem till pannan. Försök att bara tänka lätta, ljusa och kärleksfulla tankar. Till hjärtat. Försök att bara känna lätta, ljusa och kärleksfulla känslor. Och till munnen. Försök att bara tala lätta, ljusa och kärleksfulla ord. dig. Och tack för att du ville meditera med mig. Om du gillar den här videon, lämna jättegärna en tumme upp eller en kommentar. Prenumerera på kanalen för att inte missa nästa video. Och jag hoppas att du kommer tillbaka imorgon också. Då ska vi köra en meditation för självkänsla. Tack igen för att du har tittat.